Vad fan är standard vårdpinget för? Vad är den för standard knapp? Är kontot jag har tittat. H. Standard ping. Ja, ah, ah, okej, okay. Det var den. Jag har min på G. Nej. Jag har emojis där. Nej, inte jag. Jag har det på T. Där är jag fan en HP-potter. Ja, så jag har ju alltså bindings från League of Legends 2009. Och pings så känner jag igen. Men jag kör alltid alt klick. Eller jag levelar upp spells med alt och jag self-castar på kontroll. Det är efterbyggt. Nej, det är old school. Det är OG. Ja, alt så self-castar. Self-cast har jag på allt. Nej, kontroll. Det är brutet. Jag tar levela upp spells. Jag levela upp spells på kontroll. Nej, på allt med det. Levela upp spells på nej, vad fan sa jag? Du vill levela upp spells på allt. Och self-cast på kontroll. Ja, så jag spegelvänt, just det. Så var det ju. För de ändrade det att de gjorde det i spegelvänt någon patch för länge sedan. Typ säsong 3. Att de vände på det. Man hatar ju de som klickar när de level upp spells. Är det väl ingen som gör? Alla dogs. Ja, sånt. Åh, vad brutet det är! Med Nimbus Cloak. Nimbus Cloak och heal till och med, såg jag. Du drog healen så jag vart ju dyngsnabb. Hon bara, jag flashar efter honom. Vänta, va? Åh, fick du ingen... Njajis! Var det mjungeln? Fuck han. Lycka. Tryck då. Vi ska deg, sen drar vi back. Bra damagerus. Den här vet jag fan vi skulle ha tryckt men... Åh, tilt. Va? Seg? Seg jag var. Efterbliven jag var. What the fuck? Jag trodde den var över. Holy shit. Körlöje. Jag inte är sönder. Kul att jag springer ifrån dig fast jag har första bootsen. Oj för fan, 5. Och jag har movement speed på allt på Masteries också. Yikes. Nej, nu fick han är död. Det lades ju för. En unnecessary fucking auto. Autist heter det. Unnecessary fucking autist. Ta bara den här, det är mer värt än en kill. Jag får bara assisten. Fucking auto. Exakt, jag ska inte ha någon jävla kill så ska jag... Jag går till draken. Draken. Måste du kunna sola? Ska ha deg här. Eller vad heter det? Deg. Åpe.
Oj, my bad. Jag har exhaust också. Väntar ut henne. Man gör med tredje hytta. En artist. Var inte. Ah, cannon. Det känns som att den här ger armor. Jag bara går in som att jag kan tanka all AD damage genom världen. Får jag inte spela det här som jag tänkte spela det. Skulle bara roma. Have no jungler in mid. Okej. Vi vinner. Fuck off. You have no parents. Class is this. You actually have a bot lane. Jävlar, för mycket MS-spray! De kan inte trada med oss. Tilt! Akta, hon har fortfarande ulti, Samira. Jag har ingen exhaust, än min. Fan vad knill där de blir! Jummis Ghostblade. Bad boy. Fick du hela platen nu? Nice. Va? Du fick hela. Eller jukar allt. Han är fast. Har jag inte en susning, bre? Knullade de det?
Jag var too fucking fast. Vill du ha increased damage eller vill du ha reduced incoming damage? Du vill ha increased damage 100%. Jag känner det. Nej, jag fick draken. I'm actually gonna make a play here. Samira coming in. Bakom dig. Åh! Jux! Jävlar vad vi jukar, bror! Så jävla utspelade. Nulta typ nu. Hon har inte använt den så den kommer nog snart. Ja, nice det var med all vår movement speed Jommes. Någon fucking lägger som är, eller vet du, ultim på Renata. Gick inte att träffa. I'm so fast, I make fast people seem like they're not fast. An ally has been slain. The fuck? Du bara springer ifrån mig. Ja. Kör vi. Fan vad tilt. Springer för livet. Hon behöver ghost. Åh jävla Jin som är så snabb också. Din jävla CC, det är så jävla nice combo. Renata övergett henne helt. Finns ingenting att hämta. Ska vi gå mid eller topp eller var ska vi? Åh, han har hybris! Fucking alfa ger. Hybris. Oj. Spring singed. Spring singed. Spring singed. Fucking, det hjälpte en tår nu. Va? Vad dog jag av? Jo, ni blev ultad av den här. Så att... Jag som bara gör hela jävla gamet. Vad är det här? Vad singed? Ha
svart underknällad också. Fuck you, Yoni, döda mig, jävla svin. Åh, oh, en hit! Nice. I'm so fast. Har jag inte varit med? They can't catch me. Noll sju noll Samira, bra liv. Split my push XX. Jaha, han dog i mig eller va? Fattar ingenting. Hur fan dog nu va? Jag fattar inte hur han dog som Kane. Jag knullade honom. Det var typ så. Vad ska du göra? Vi bara springer runt om. Oh fuck you. Ja, lagom 400 AD också. Lagom. Aha. Hur då? Nej! Aldrig. Yo, nej. Kvödra. Inhibitor. Gotta go fast. Inhibitor.
gotta go fast. Incredible bot diff. Kommer bror. It's my lucky day. Top gap. Report a singed fan. Vi jävla bihang. Fucking noob. Vi fick typ inte en gank. Nej. Slaktar dem. Jag har aldrig bott. Your most ghost blade. You singed, get banned. A negative verbal hate speech. Keeping the community clean. Trollolol. Cleaning the community. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 vinster på 9 matcher. Jag hade jag skulle haft 9 games win streak nu om vi inte förlorade förra. Nej. Jag vinner den torsken. Fitsen. Det hade fan en winstreak på 1, 2, 3, 4 games. Torska 3, vann en. Banger. Nej. Nej. Nej.
Ska du köra TF igen? Ja. Ja, men du är ett sånt fucking troll alltså. Fuck. Då kör jag. Jag hade kört det med att spelat i Diamond, det är brutet. Blue one trick. Fit Tora in forever and ever. En Israel kan det vara. En Israel. Tror... Kan bli hookad alltså. Jag tror på en Israel alltså. Kan man klänsa Lisandra Ulti? Ja. Nice. Bra. Pissa. Vill de inte spela? De droppar.
Brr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 
Enami! Vi vinner inte trades, men jag har aldrig fått spela oss. Det blir limitest på det här alltså. Det blir riktig limitest på det här. Han kommer stena. Får börja med boots typ. So far you. Plated steel caps. Helt ok. Vad var det de hette förut? Ninja Tabis! Just det, jävla fiskbootsen alltså. Man bara såg dem och ville allt F4 direkt. Of course! Kom en Zed i mitten och tryckte R på dig och sa du hade typ 10 med Kate och så kom den Zed med Ninja Tabis och du är ingen där. Han var full DPS men han hade Tabis. Det är väl samma sak med Draven egentligen, att du bara står och veva med yxorna på Ninja Tabby. Ja, ah, det gjorde ingen damage. Enemy top hade... Han hade Ninja Tabby, så hade han typ ett halvt item, så kom du där med Draven och så hade du... Fyra items. One shot. Ja. Via Briar. Of course. Full time. Ska vi ta invaden eller? Vi möter dem. Vi bara ställer oss i djungeln och väntar på dem. Vad har vi? Har vi bra level 1? Vi har... Ja, helt okej. Okay. Han kommer ju klänsa mitt guldkort förmodligen så kan jag exhausta honom. Eller tvärtom. Det är fan bara 35% exhausted reducer damage. Inte det fetaste. Va, nu vart jag sugen på. Ska man beställa volt eller? Nej. Nej, inte. Jag har ingen mikro, jag måste köpa mikro. Ska jag köpa mikro? Netto, netto. Alltså. Fan alltså, jag har inte ens en soffa här hemma. I know the feeling. Men du har en säng. Ja. Jag ska köra tier. Jag har ingen damage, jag kommer ändå att vinna fights. Oj, en 55 tier. Mikrovågsugn, mikrovågsugn. En svart behöver jag. Ett off. Men alltså, ta... Haha, knulla hans mamma bre. Nej. Kan han dö fan. Ja, det var vårdat där. Ah,
Har ingen nöd eller flash för henne. Hon kanske har, men. Oh. Sinne skog på den. Skurt. Skurt. Vem är här? Kör. Jag kommer tillbaka. Ja. Titta nästa. Alltså jag är en Israel-spelare. Direkt från Israel. Han gaggar min ballsack. Fortsätt stunna. Gratis Q. Kan inte träffa utan. Du har 5 000 på alla kills. Vad ska jag göra? Jag har råd med boots och allt. Jag har 78 stacks. Israel. Men va? Jag hinner inte ens dit. De trollar mig ju! Jag är level 1. Time, dude. Cool. Tror. Han vet inte. Ge dem cancer, bror! Oj, det var ju my bad. Jag springer hitåt. Ja, oh, det var kom någon där. Okej. Okay. Fuck. Eller? Jag är fast. Gotta go fast. Doing it. Vad ska jag göra? Nej! Jag skulle joka den. Han kom inte ikapp mig, typ. Ah, det var tilt att Kastix kom där. Det var fan freelow. Nej! Hora! Horra! Horra! An enemy has been slain. Vänta på flashhocken nu. Jag kommer upp i dig, tror jag.
Luder. Jävlar vad jag lekte med hans, vad hette det? Whatever it's called, kommer inte på ordet. Stundkortan, instant glänsen, så bara kom exhausten. Inga stacks, ingen Hollywood. Kommer bror. Tråkigt den där cranken. Limit testing. Nej! Brirar har en start. Brajar. Fan, det är blitz någonstans. Too fast. Jag har spelat blitz hela mitt liv. Oj, sorry. Ibland du stoppar så kostar det. Jag vet. Jag vill bara stäka. Jag tror vi ska backa nu. Jag höll dem hur länge som helst, bre. Nej, vad gör hon? Seg. Already dust. True. Han är tiltad, det är lux. Don't you just love the weak-minded? Nu har han top lane. Träffade ultim. Jag tror det skulle ea. Är du kraftig? Sitt ner. Thank you.
Faran. Ja, ah, där kommer killen till. Ah, ja, kunde. Nästa. Ah, ups. Haja. Till. Heja. Alltså varför kostar en mikro fett mycket alltså? Jag vet inte. För att alla köper airfryers istället så. Jag kommer att kunna värma mina matlådor. Med en airfryer. Det blir så jävla krångligt. Jag hade inte heller någon mikro där jag bodde. Jag hade bara ugn. Hade inte sån airfryer. RIP. Men hur fan gjorde, hur gjorde ni? Äger ja. Du hus fortfarande? Ja, hyr ut den till några finnar. Mm. Och du får halva, eller? Mm. Det är så fint. Men vart flyttade du efter? Hade du något eget boende innan du omflyttade? Ja. Ja, det hade du. Ja, eller det var den där avlånga lägenheten. Ja, exakt. Mm. Jag flyttade in hos henne. Hon hade en bostadsrätt. I Lomma som vi bor i nu. Mm. Men du äger inte den? Det var hon som äger? Ja, jag har kvar radhuset. Den ligger på Hemnet nu faktiskt. Jag försöker sälja den alltså. Ska vi köpa en eget sen? Köpa någon större lägenhet eller något hus? Beroende på vad vi har råd med. Mm. Han gjorde det för tidigt. Ge mig assist. Ah, lol! Vad ungen är. Nej. Han trollar dig. Ibland hänger jag inte med min själv. Typ såhär... dra över den. Jag tar den, för din skull. Han är snabb. Vad epic det var att ha rapid fire dude som first item. Oh my god. Alltså, förra gamet hade 07, var det 07 Samira, alltså nu det här. Det är helt jävla brutet, det är ju askul, jag vet inte varför. Ah, vad ska jag göra? Så den här, den amplifierar ju din damage. Så varje gång jag träffar ett guldkort så har du typ, vad du har? Ja, 5% mer damage. Han är insane. En theory crafting. Theory. Vi får pusha ju som fan också. Vad ska du göra? Alltså det var en Q och en gold card. Det här är ju brutet. Där ja. Det är så viktigt. Jag går in igen. Nej, det gör jag inte. Skoja. Typ det. Den healen var clutch. Nej, jag får ingen assist för min ult. Jag tänker. Snubben var immun. Ah, hans E är för gammal! Jag var så här fokuserad på att jag skulle döda Orianna med min W. Så jag laggade ur. No cap.
Han laggar ur. Ja, så no cap laggar ur. Det är helt sjukt. Bara brain laggar sönder. Ja, det är Kha'Zix. No cap. Ja, det är min Israel. Uber mega fad. Träffar! Så tilt! Så är Draven spelare, vi vet att han är förstörd inombords. Han sitter och lyssnar på sin Frenchcore och streamar för sina... Titta där! Ja. Nice hook. Help me! Jag blev hookad! Never mind. An enemy has been slain. Double kill. Double kill. Jag överlevde att jag blev hookad in i två pers. Tre pers. Nimbus cloak! So fast, I make fast people so fast. Oh my god, kul här. Ska vi? Ja. Han är typ tanken alltså. Jävla alfa-knäll. Huge dick. Your team has destroyed an inhibitor.
Jag är med på mer kills när jag spelar med det här än med någon annan champ. Oh, jävlar, jag har ju heal. Ja. Jux. He's fucking insane, dude. God like what TF support med move speed. Vad mycket roligare att köra direkt rakt in i Rapid Fire Cannon. Fy fan, vad långa stunds. Jag bara la guldkort, kom Gragas ult in. Splat. Insane. Gjorde mer damage än Briar som är en bruten och champ. Hon intade totalt. Snart guldet. Hur mycket damage gjorde du? Du måste ju ha slaktat. Ja, mest in game. I performance. I performance. It's the performance, not the lifetime, you know. Performance, ja. Jag hade stund på glass. Oh, skulle egentligen kunna köra med glacial också. Jävlar vad det hade varit. Troll. Guldkort på mega slow hela världen. Jag har Sia vaniljglass. Ja, någon sån här blåbörsgrej. Är du tiltad? Jag fick en orb. Warlord Chen. Nu är jag tiltad. Sen har the adrenaline in my veins. I do whatever it takes. Next item, Shurelias reverie. Movement speed.